Nu får du starta tåget igen. Ja, det är klart upp på bron. Men nu får vi gå med tåget. Se hur det går i tunneln. Ja, det är klart tunneln. Och nu stannar det igen. Kan du starta det, Tage? Du får putta lite på det. Tryck där i kurvan. Jag vill titta. Jag kommer titta. Vad är vi? Var vi är? Nej, Tage. Här kommer tåget. Upp på backen. Klarna hela backen. Och så stannar vi.